vi se. Den en... Men när det är första gången så ska du... Så var det bra gjort. Var det det? Ja. Jag har aldrig förlerat. Det var det då att du råkade ta med det som var det är så att jag håller ben. Sen är det så tätt med ben så det är bara att bära mot benen. Ja, precis. Bara lägga ansiktet.